allesammans och välkomna tillbaka till en helt ny video. Och välkomna tillbaka till min kanal. Och hörni, jag måste bara ta en tyst minut. Vet ni vad vi har nått på YouTube-kanalen? Vi har blivit hela 90 000 subscribers på min YouTube-kanal. Det är helt jävla sinnessjukt. Och vet ni vad, vad som är ännu mer sjukt? Det är att jag inte hade sett det här förrän igår kväll. Och det här hände ju förmodligen i förrgår. Men jag är lite sådär, när jag väl har uppladdat liksom, när jag väl har laddat upp en video, så brukar inte jag, jag vill inte påstå att jag går in och hänger på min egna kanal, om man säger så. Men jag hänger ju på YouTube och kollar på andra videos. Och igår när jag var ute på ett event så såg jag det här och jag blev så jävla glad. Så jag bara, imorgon ska jag vlogga och jag ska hänga med er för att vi ska fucking ha kul tillsammans. Alltså, 90 000 subscribers, förstår ni hur mycket folk det är? That's insane. Jag var jätteduktig igår när jag var ute också, jag drack alkoholfritt hela kvällen. Jag menar, varför sitter och säger det här? Varför vill man alltid skryta när man gör så här egentligen vettiga saker som man inte ska göra? I alla fall, idag är det lördag och det är helg. Hur trevligt är det inte med helg, hörni? Ni, många av er har väl helg, antar jag. Eller vissa av er kanske jobbar. Inte fan vet jag. Men eftersom att det är lördag och fettisdagen bara är runt hörnet, vilket innebär att man får äta semlor. Man får äta semlor hur mycket man vill, hur många man vill. Det finns alltså typ 1 miljard olika semlor också. Och jag älskar semlor. Alltså jag älskar semlor mer än livet typ. Alltså semlor är det bästa jag vet. Jag gick förbi ett sånt där konditori, heter det så? Kanske sa fel, vem fan bryr sig. Jag gick förbi ett sånt där bageri i alla fall och köpte 2 semlor en dag. Och jag åt upp båda styckna helt själv. Så att det är det som står på agendan idag. Vi ska jaga Stockholms bästa semla. Alltså förlåt, men jag är så jävla taggad. Det finns säkert svindyra semlor. Och sen finns det säkert lite billigare semlor. Så vi ska testa budgetsemla versus svindyr semla. Jag har sett de här semmelwrapsen som alla influencers instagrammar dem. Så de har jag velat testa. De testade inte jag förra året. Eller förra när de kom till liv. Så de ska vi också testa. Så jag ska sätta mig i bilen sen och googla upp de här ställena. Så vi ska hitta några bra ställen här i Stockholm. Alltså för fan vad kul. Förstår ni vad gott. Jag ska bara sitta och trycka semlor hela dagen. Alltså hörni, jävlar vad mycket bättre ljus det var här, varför satt jag inte här innan? Vet ni vad jag kom på nyss? When Google is your best friend, jag bara gud fettisdagen, alltså det kändes såhär typ lite konstigt att jag satt här och bara fettisdagen är runt hörnet, jag har faktiskt inte en blekans aning om när fettisdagen är. Så att jag satt mig och googlade nyss, och det står att fettisdagen är den 5 mars, och idag är det den 16 februari, så det är ganska långt kvar. Jag gör en ny trend här på YouTube nu. Vi börjar med fettisdagen officiellt idag. Okej? Okay? Vi får se om vi hittar. Fan, jag hoppas jag bara... Tänk så hittar man inga semlor nu. Men alltså grejen är, jag köpte ju semlor häromdagen. Jag har sett semlor i alla jävla mataffärer. Så det känns ju som att det här är så jävla typiskt svenskar också. Vi börjar liksom allt en månad innan. Det är samma sak en månad innan jul. Eller typ 3 månader innan jul. Då börjar man se typ julreklam. Så att jag ska ta med fan om jag hittar de här semlorna idag. Jag tror inte att det är helt omöjligt, vi får se. Hej killen! Hej! Ja, som ni ser är ju Saimi idag. Så att jag har satt mig och googlat fram ett lunchställe nu som Sai får vara på. Och jag hittade ett ställe som heter Himmelska hundar. Vi ska fortfarande jaga semlor, men vi behöver äta innan jag ska jaga semlor. Jag behöver mat i min mage innan jag börjar trycka i mig semlor, känner jag. Så nu har vi hittat ett lunchställe här på Gärdet i Stockholm. Himmelska hundar, tydligen får man med sig hundarna. Det finns även mat till hundarna att beställa. Så jag är faktiskt jättetaggad på att se vad det här är för ställe. Så vi är på väg dit nu. Hoppas vi kommer fram. Hoppas vi hittar. Vad kul. Var helt taggad. Nej men gud. Det är det. Kolla. Det här är Sais lunch. Asså, wow. Någon sån här leverpastej. Saj, vilken lyx! Visa bara, det är ost. Och alltså det här måste ju vara bra för hundarna antar jag. Annars hade de inte serverat. Det är någon korv och så är det någon sån här leverpastej. Lever. Jag måste filma det här till min Instagram. Jag är på lunch med min hund. Saj, ska du få lunch? Kolla, Saj har fått lunch.
Det här är alltså så här, man kan beställa lunch till sig själv och till sin hund. Alltså förlåt, men det är ju den här. Varsågod. Oj, han släppte den. Helt överlycklig. Kolla, hennes barn får lite lunch. Är du lycklig i själen? Ja, ser du hur jag sitter och ler? Fan hörni, nu har jag försökt, alltså jag måste ge det här hund, vad heter det, himmelska hundar på Östermalm. För er som har hund och bor i Stockholm, åk hit, ät lunch här, alltså lunchen var jättegod. Alla hundar får springa runt så fritt där inne, jag vågar inte släppa sig riktigt ibland. Alla Östermalms tanter små puddlar, för att de hade nog inte uppskattat en lös pitbull. Om man säger så, men Sai var skitduktig, han bara satt där under bordet, han fick också lite lunch. Rakt fram. Nu har vi ätit, vi blev ju jättemätta. Och vi har ju inte ens gett oss på semmeljakten än. Så att nu är vi på väg till Gärdet, just för att vi är på Östermalm. Så vi ska till Gärdet och rasta Sai, tänker vi. Så då kanske man hinner så smälta maten lite och sånt. Och sen ska vi bege oss till första bageriet, eller första konditoriet. Jag har fått sjukt mycket tips av er följare på min Instagram. Skrivit upp typ för hur många som de blev nu. Alltså jag har inte skrivit upp så många nu, för jag känner så att jag vet inte hur mycket jag stämmer när jag kommer orka. Men vi ska till Mr. Cake. Det är fan fattat att vi ska till Roy Fares. Han är God of Cakes. Okej? Okay? God of Cakes. Tösterbageriet är ju känt för sina semlor och sina semmelwraps. Och sen har jag sist men inte minst skrivit Chokladfabriken. Där har jag aldrig varit. Jag har aldrig hört talas om det. Men det låter sjukt gott, för jag älskar choklad. Så det kanske, de kanske har såna här goda chokladsemlor där. Hörrni, nu är vi utanför Mr. Cake. Här bakom oss ligger det. Det är ju så trendigt, Mr. Cake. Folk står liksom utanför och tog selfies med loggan. Så att jag tror att det kommer vara kaos där inne. Så jag känner så här, jag smiter in och köper någon semla. Vi får se vad de har på menyn. Och så kommer jag göra, vi får se om, är det inte kaos på de andra ställen, kanske man kan stanna någonstans. Men nu ska jag smita in här på trendiga Mr. Cake och hitta mig de perfekta samma. Så vi ses om en stund. Hej då! 1 hour later. Alltså, kön är hela vägen ut nu. Vad bubben, jag håller på att spela in en semmelvideo. Vilken är det bästa tips? Cronut. Så nu har vi en semmel cronut här. Och de är jävligt hypade. Jag älskar donuts och jag älskar semler. Så det kan ju typ inte bli bättre. Tösse, check. Nu har vi the famous semmel wrap. Sådär hörni, nu är vi tillbaka hemma hos moi. Och framför mig så ser ni semlorna som vi ska testa tillsammans med. Oj, mitt hår. Of course, så har vi varit på Mr. Cake, förbi mannen, myten, legenden, Roy. Cronut semla. Jag vet inte om jag säger rätt eller fel nu, men det är en cronut och det är alltså en donut semla. Ni hör ju själva liksom. Sen så har vi varit förbi Tösse bageri och köpt en sån här semmelwrap. Jag vet inte om ni har sett dem på sociala medier, men det har definitivt jag gjort. Den här har blivit jättepoppis hos influencerna typ förra året eller förra. Alla la upp den här jävla semmelwrapen överallt. Och jag testade inte den, så självklart ska vi testa den idag också. Sen så var vi förbi våran käraste vän som vi alla känner till, 7-Eleven. Nära, billigt och enkelt. Där köpte jag 2 minisemlor. Som jag tänker att vi ska testa som budgetsemlor. Så alltså en vanlig och en annan som hade med någon sån här citronfyllning. Det är något nytt för i år. Så att den ska vi också testa, tänker jag. Och sist men inte minst så har vi varit förbi chokladfabriken på Södermalm. Och köpt oss en liten minisemla med mandelmassa med sån här choklad istället. Och jag är jättetaggad på den. För jag är en riktig sucker för både semlor och choklad. Så att hörni, det här kommer bli riktigt svårt.
Jag tror vi kommer hitta många favoriter. Och jag tycker att jag slutar babbla och vi hoppar in direkt i semmeltestet. Tänker så här att vi kan faktiskt, vi kan, jag ville bara visa er så här alla ställen så att ni kunde se. Jag tänker att vi ska öppna upp allting så att ni får se hur allting ser ut också. Gud, lägg av. Lägg av. Lägg av, vad är det här? Det här är Guds gåva, det är fucking semmeldonut. Alltså jag är tydlig rädd just nu för hur det här ska sluta. Alltså nu är det ju liksom, nu är det unboxing på det här. Kom till mamma. Skitsamma. Budget är budget. Och de såg ut som skit också. Men de ska vi såklart testa ändå. Nu har vi den lemon och vanlig. Alltså jag känner typ att de får liksom hamna här bak. Alltså. Jag tänkte såhär, det är inte rocket science att få upp en sån här. Men det är tydligen det. I alla fall om man vill göra det snyggt. Alltså jag tänker så här. Vi kör en halv sån här cronut. Jävligt stor. Alltså tänk att jag ska äta alla de här. Och vi måste börja. Alltså vi måste börja med det här. Alltså nej, jag kommer äta den. Jag kommer hugga in i den. Grunden är att det finns så många olika sätt att äta semlor på. Kan inte ni berätta här nere hur ni äter era semlor? Vissa tar av toppen, vissa inte. Nu kör vi. First impression, Mr. Cake, cronut. Lägg av! Alltså, wow! Alltså det är så mycket som händer i min mun just nu så jag vet inte riktigt var jag ska börja. Alltså det är såhär mandelmassa. Alltså det är den här krispiga, friterade donuten. Och så möts vi utav den här grädden. Alltså hörni. Alltså wow. Alltså det kan vara bland typ det sjukaste jag ätit. Det här är så gott. Det bästa är att man typ kan ta av locket och verkligen oblygt äta upp det först. För det är typ som en egen dessert. Alltså fy fan vad gott. Alltså wow. Nej. Det här var så bra. Oj. Alltså, jag har skrivit ner vad alla semlor kostar från alla ställen. Mr. K kostar 59 kronor för den här cronuten. Och jag kan säga så här att det är den definitivt värd. Alltså jag är ju sjukt taggad på Tösses semmelwrap. Den har man ju hört alltså ett och annat goa grejer om. Tösse ligger högst upp på prislistan också. Den kostar 64 kronor, den här wrapen. Ni kan få se lite mer. Alltså förstår ni att det liksom är... Åh, gud vad trevligt alltså. Kolla. Alltså wow. Okej, vi testar. Är ni redo? Tösses semmel wrap. Influensdrömmen som alla influencers postar. Okej, då kör vi. 1, 2, 3. Alltså jag vill ha lite mer, vad händer? Det är bara grädde för fan. Nu kommer det massa. Jaha. Alltså. Alltså.
Jävligt god grädde. Väldigt god mandelmassa. Väldigt god mandelmassa. Alltså jag måste ändå säga att jag inte är så jätteimponerad. Alltså grädde kan bli jävligt mycket. Och det här var väldigt, väldigt mycket grädde. Men den var väldigt god. Alltså det... Mandelmassan och grädden var väldigt fräsch. Men jag tycker att grädden tog över väldigt mycket, just för att det är väldigt lite bröd i den här, som att det är en wrap. Så jag tycker att vi går vidare helt enkelt. Och jag tycker att vi går in på budget. Och då känner jag att jag måste testa den här nya lilla grejen de håller på med nu på 7-Eleven med lemon cream or something. Det luktar ju inte citron här. Eftersom att den här är så jävla söt så tänker jag att jag börjar med hatten. Hatten om! Alltså jag skulle inte få mig om 7-Eleven använde sprutgrädde. Nej. Och se om det kommer in till den här citronen nu då. Nej. Jag tänkte typ att det skulle vara fräscht med citron. Nej. Nej. Nej, jag gillar inte den här citrongrejen going on in my mouth just nu. Nej. Nej, jag gillar inte den här citrongrejen going on in my mouth just nu. Det här är en helt vanlig minisemla från 7-Eleven. Så den tänker jag egentligen att jag bara ska testa till alla er semmelälskare. Åh, för fan, jag måste spy nu. Den tänker jag att vi bara ska testa för att helt enkelt visa en liten minisemla. Jag kommer bara ta en tugga för mig där, för jag vill verkligen testa den här på chokladfabriken. Alltså, absolut, är man akut sugen så kan man gå in på 7-Eleven. Men minuspoäng till grädden. Det är något som smakar konstigt med grädden. Det smakar inte alls som de andra grädden. Okej, hörni. Sist men inte minst. Eller sist men typ minst. De gulligaste och sötast. Kolla på den här. Ser inte den väldigt lyxig ut? Ser ni, det bara är så choklad. Mycket som händer i den här. It's chocolate, it's whipped cream, it's... Vad heter det? Bread? Det är alltså typ chokladmandelmassa. Jag måste smaka. Jag måste bara smaka lite. Nej, hörni, nu smakar vi på den här. Okej. Nu kör! Skål på er. Fan, jag skulle ha tagit den här först typ. Jag mår ju illa nu. Okej, vi kör. Det är så små chokladknappar i. Mandelmassa smakar väldigt såhär... Ja, chokladigt, obviously. Och... ganska mycket så spritigt. Men jag tror att det stod på chokladfabriken att det var så amaretto-kräm eller någonting. Eller kanske är helt ute och cyklar. Den här lilla rackaren kostade i alla fall 28 kronor hos chokladfabriken. Jävligt prisvärd, den smakar väldigt lyxigt. Det är väldigt mycket smaker som händer, det är såhär kakaosmaker, det är choklad, det är väldigt så här speciell mandelmassa smak. Jag skulle nog ändå vilja påstå att det här kanske är för de lite mer vuxnare smaklökarna. Jag vet inte om det här är liksom någonting en yngre människa hade gillat. Jag vet inte, jag vet att jag var så när jag var yngre i alla fall, att jag hade jävligt svårt för så här spritsmaker i bakelser och typ i choklad. Men den här är lite mer lyxigare, lite tyngre, lite mer aromer, om man säger så. Och de här två minisämlena från 7-Eleven, de kostade 25 kronor. Så att det är väl prisvärt liksom om man bara ska springa in snabbt och köpa två semlor. Men
minuspoäng för att det liksom grädda. Shit hörni, jag mår riktigt illa. Alltså det är så mycket grädda i min mage just nu. Fan vad gott det var dock. Då börjar vi med cronuten från Mr. Cake. Alltså den är nog det godaste utav allt jag testade idag. Jag trodde att det skulle vara en kamp mellan Tösse och Tösses wrap och cronuten från Mr. Cake. Och sen så trodde jag faktiskt att chokladfabriken också skulle vara en stark konkurrent där. Jag hade såklart inte några förväntningar på 7-Eleven för att det var ju min budget. Det var mitt budgetmärke som jag testade idag. Nu känner jag att jag måste smälta det här. Jag håller på att typ dö för att jag är så mätt. Alltså jag har ätit så mycket idag. Alltså. Nu tar jag en liten semmelbreak och så hörs vi efter det.